sitter jag just nu i våran alldeles egna ABF Agera-bil. Jag ska vidare på min bildningsresa idag. Jag ska åka till Österfärnebo, till deras fritidsgård där ute. Det ska bli väldigt spännande och givande att se vad de har att erbjuda. Så ni får hänga på mig. Här sitter jag i bilen och kör till Österfärnebo. Har jag 25 minuter kvar. Det är väl till sådär 50 minuter att åka ut hit faktiskt från Gävle. Faktiskt aldrig varit här. Det ska vara väldigt, väldigt fin natur. Så det ser vi fram emot också. You and me, we found adventure. I never dreamed that you would change my world forever. But here we are, I'm ready to conquer. Ready to fight injustice like I'm fighting monsters. Life is black and blue, happy then it's sad. Just call it an adventure, then it ain't so bad. Together we touch the sky, wherever we go we fly. Forever we... Ja, då är vi framme här i Österfärnebo. Och jag är precis utanför här, så det ska bli väldigt spännande, så ni får följa med in och kika. Kul att jag fick komma hit idag. Ja, välkomna ska ni vara. Tack. Det är faktiskt första gången jag är här ute. Mm. Så jag känner mig väldigt ärad att få komma hit och lära mig lite mer om den här bygden. Men jag tänker mig så här nu. Att du ska få berätta lite om den här verksamheten och lite vem du är och vart jag befinner mig idag. Oj, helt förutsättningslöst. Ja. Ja, det är jättelätt. Ja, sammanfattningsvis. Jag bor här på bygden själv, ute på en ö i Dalälven. Och började jobba åt ABF för 4 år sedan med ungdomarna här. Jag hade nog aldrig kunnat drömma om att det var så himla kul. Så att jag tänkte att det är väl något jag gör en stund. Men alltså, de här ungdomarna, det är livet. Det är jättekul att jobba med dem. Vi har den här lokalen som vi är i. För ett år sedan böt vi lokal. Okay. Vi tycker ju själva att vi har bytt upp oss och alla har fått vara med och göra den fin och måla. Vi har skrapat alla väggar, vi har fixat loppismöbler och klätt om dem och möblerat tillsammans. Allting har vi gjort ihop som ett projekt. Vad kul! Ja. Och så sen, vi är inte bara här utan vi är ju även ute i naturen rätt mycket. Vi åker ut på utflykter och utställningar och ja, saker där det händer. Men ni har varit här ett år? Ett år här och 3 år på det andra stället under den tiden jag har jobbat då. Men vilka ungdomar är det som är här? Alltså, har ni någon speciell åldersgrupp? Eller liksom, från vilken ålder får man vara här? Och måste man bo här? Ja. För att få vara här, eller hur är det upplägget? Ja, det är ju, upplägget är ju att vi har ett uppdrag från kommunen som vi har tagit på oss från ABF. Och det är att driva ungdomsgård på orten. Då har man lite direktiv från kommunen att förhålla sig till. Så att vi ska rikta oss till ungdomar mellan 13 och 18 år. Men det är inte förbjudet att ha 12 år och upp till 24. Så att här är man välkommen när man har fyllt 12 år och upp till man är 24. Och man bor ju oftast på orten när man går här. Men väldigt många faktiskt har ju tagit med sig kompisar. De är så stolta över gården. Så då tar de med sig kompisar från... Vi bor ju ganska närliggande till Dalarnas kommuner och så till Upplands kommuner. Så att det kan ju vara att de har kompisar över gränserna. Det stannar ju inte umgänget där, bara för att det är en kommungräns. Men är det flera fritidsgårdar som finns här omkring? Är ni de enda? Eller? Nej, vi är den enda. Ni är den enda? Ja, det är så stort underlag är det ju inte. Det är en by på
vad har den varit som störst? 1500 människor utspridda på hela stora landsbygden. Och jag tror inte att det är mer än kanske, ja, rätt många jag har fel nu, den som kan, men 1000 i alla fall, ja, som bor där. Så att om man tittar på min målgrupp, högstadie ungdomar, så är det ju inte jättestort. Det är kanske ett 40-tal på sin höjd som kan ha möjlighet att komma. Men då känns det ju extra, så jag kan tänka mig att det måste kännas väldigt häftig känsla att veta om att det är en enda fritidsgård, att det har en betydande effekt på ungdomarna. Alltså som mötesplats, eller? Jo, det, jag kanske inte reflekterar över att... Alltså, men jag tänker i Gävle, ja, där har vi ju hur mycket fritidsgårdar som helst. Jo, såklart. Ja, vi måste ju hålla en slags kvalitet utan att ha den där konkurrensen från andra. Det har du ju rätt i. Att det är ju en slags, men jag tror det kommer sig av sig själv när man jobbar och hittar på projekt, så vill man bara längre och mer. Så att ja, ambitioner finns det, både hos ungdomarna och oss ledare. Jag tänkte på en sak. Du sa ju lite så här att ni inte bara är här. Vad har ni för generellt? Vad har ni för aktiviteter? Ni gör väl lite saker här ändå, kan jag tänka mig. Men... Ja, vi är här på regelbunden basis 2 dagar i veckan. Men sen man la ner högstadiet här för 2 år sedan på orten, så har det krävts att vi har lagt in lite mer helgaktiviteter och sånt. Och redan innan det hände så hade vi helgaktiviteter. Mm. Men nu är det än mer viktigt. Just för att behålla en bra kvalitet på vad vi gör och vad vi hittar på. Så att då använder vi oss av naturen. Sen har vi haft, för varje år så har vi haft ett genomgående tema på verksamheten. Så förra året var jämlikhet. Alltså inte jämställdhet mellan kön, utan jämlikhet. Att man är allas lika värde, kan man väl säga så. Och då har det kanske varit biofilmer som passar att åka och titta på, en utställning i Stockholm eller en utställning i Falun, eller att vara med i en demonstration, eller gå i Pride-tåget, eller åka till Auschwitz. Wow! Häftigt! Ja. Och ni reser runt mycket? Ja, men det skulle jag nog säga. Ja. Alltså, mycket faktiskt jämfört med andra gårdar, tror jag. Ja. Vi har ju ett nätverk inom kommunen där jag träffar andra ungdomsledare och så. Mm. Och jämförelsevis så är vi nog iväg väldigt mycket. Men vad tycker ungdomarna om det då? Att ni åker iväg mycket? Ja. Det kanske vi får höra sen. Jag får ju fråga dem. Ja. Så, men jag kan tänka mig att det uppskattas bland ungdomarna. Ja, och det är ju någonting vi försöker uppfylla. Alltså, om de har drömmar och mål. Att vi försöker förverkliga dem. Att det här ska vara ett ställe där man kan få saker att hända. Och tänka större och tänka mer öppet. Och våga. Så att det är en del i det. Att det var ungdomarnas idé till fullo att åka till Auschwitz. Och den föddes just på när vi besökte en utställning som hette ID-trans, som fanns i Falun. Kristina Olsson Wallin som ställde ut, det är hon som har haft en annan väldigt omdebatterad utställning, men nu ställde hon ut den som heter ID-trans, som handlar om att vara transperson. Så dit åkte vi med en hel trupp. Och det var just på den resan, som i bussen hem, som vi sa att vi skulle åka till Auschwitz. Men gud vad kul att ungdomarna får vara med och påverka, inte bara designen här och liksom hur ni möblerat och fint, utan även liksom i själva verksamheten, vad ni gör och vart ni ska åka. Ja, men det betyder mycket. Det är ju världen för oss också som jobbar med dem, att de känner att de har uppnått någonting också. Man är så glad tillsammans. Jag var ju runt och snokade runt lite här innan vi började filma. Uppmärksammade ju att ni har varit i Krakow i Polen. Vad gjorde ni där? Jo, vi åkte dit på 5 dagar. Och målet var ju att besöka Auschwitz en hel dag. Men när man ändå åker så pass långt som till Polen, så tänkte vi som ledare att man ska väl passa på att göra andra saker som man kanske inte kan göra just i Österfärnebo. Till exempel ta del av riktig fin kultur. Vi var till Chopinhuset och lyssnade på en
en klassisk konsert, en kvartett som en stråkkonsert. Så då hade vi på packningslistan så skulle man ha finkläder med sig. Aha. Ja, så då klädde vi upp oss allihop och så gick vi på finkultur. Ja, vad roligt. Ja, så att Auschwitz tog en dag totalt så där vi gick in för, vi hade en guide som pratade svenska men var polska. Mm. Och henne hade vi på en guidatur i 6 timmar. Mm. Alla ungdomar hängde med på hela 6 timmars turen. Det var ingen som tappade fokus eller annat än att man blev väldigt berörd och fick gå undan ibland och så. Men, och det var också skönt att ha den där tiden i Polen att landa och hinna prata om det. Och kanske gå runt en dag i judiska kvarteren och insupa det som finns där och kanske smälta det man har varit med om och lyssnat på. Sådär, så att, ja, vi gjorde allt möjligt, gick på marknader, loppisar och åt polsk mat. Ja. Ja, inte hamburgare rakt. Åt de här pirogerna? Ja, vi provade allt som var riktigt typiskt polskt. Ja. Speciella korvar, vad heter de? Ja, men piroger, sen fanns det som sådana som man har även i Korea. Ja, nu tappar jag bort namnet. Jag har ju också varit i Polen och jag har varit precis där borta i Krakow. Så det är därför jag liksom, jag var också såhär, nu ska jag våga och bara liksom känna kulturen och landet liksom. Ja. Och inte vara tråkiga, bara liksom beställa sånt som man kanske annars beställer, utan jag går utanför min comfort zone. Så att, precis, det är jättebra. Det är ju det som är del av upplevelsen. Ja. Att man tar del av landet på alla olika sätt. Ja. Och då är ju maten en stor del. Man äter ju ändå några gånger per dag. Precis. Men jag tänkte på de som följde med. Var det liksom för alla följa med? Alla ungdomar som vill? Eller hur? Ja, det var öppet för alla. Men det fanns ju ändå någon slags viss gräns till vad vi kunde kanske tänka oss att vara i mängd när man åker iväg. Så där. Så att, men alla som ville vid tillfället. Det blev ingen som blev nekad. Nej. Så att det räckte platser till alla som ville. Men var man en ledare som hade hand om hela gruppen då? Eller liksom hur fördelar man... Alltså ha koll på alla ungdomarna ute i Polen. Hur gör man då? Ja, vi var inte jättemånga nu. Nu har vi totalt 11 stycken tror jag att vi var. 11 eller 14. Förlåt, jag har glömt på hur många vi var. Men vi var 3 ledare på det. 3 ledare. Så att jag känner mig att vi direkt är gott och väl. Ja, de skötte sig. Ja, alltså det gör de alltid. Det var bra. Det här är inte något dagis vi håller på med. Nej, men jag tänker ungdomar. Man, alla har väl varit ungdomar. Jo, men det är det som är så fint med den här konstellationen och hur vi har det här ute på landet, för att det är så blandat i åldrar. De kommer ju hit och på nu i helgen när vi var och hajkade, eller under påsklovet, så gick vi en vandring på dryga milen. Och då var yngsta just fyllda 13 och äldsta var 22. Så att det är ett väldigt spann på. Men vad gjorde ni då? I Polen också. Ja, ni var ute och hajkade alltså? Ja, eller ja, vi sov inte över den här gången. Nej. Men vi gick från ett ställe till ett annat. Och ni brukar alltså sova över också? Du sa inte den här gången? Ja, vi har sovit i tält flera gånger också. Okej. Okay. Ja. Och i vindskydd och sen i stugor i fjällen. Jaha, vad roligt. Ja, det är kul. Men jag har en annan fråga. Hur är det med fördelningen här? Jag tänker åldrar, etnicitet, bakgrund. Vilka ungdomar är det som kommer hit? Ja, när jag började jobba, då var det nästan bara killar. Uteslutande. Och så ser det ut runt omkring på landets fritidsgårdar, att det är alltid majoritet killar som går. Inte alltid ska jag säga, men det ser ut så generellt. Så då började vi jobba med att få hit fler tjejer och nu är det väldigt blandat. Så att på den här hiken då, som vi var på, då var vi 3 killar och 3 tjejer. Sen etnicitet, då hade vi som tur som vi hade en stor flyktingförläggning som lades i grannbyn här, där jag själv bor. Okay. Så det, från att ha varit 100 personer som bodde i den byn så blev det, för att se på boendet, var det runt 300 flyktingar som kom. Och de skulle ju komma ut i skolor och fritidsverksamheter och förskola och sånt. Och hela befolkningen slöt upp så himla fint. Så att precis i den vevan jag började jobba med
fritidsskolan här så hade vi väldigt stor blandning etnicitet och att det är många utlandsfödda ungdomar som kom. Men hur var det då? Kunde de svenska? Eller, hur kunde ni kommunicera? Det var väldigt blandat. Okay. En del kommunicerade för att de var väldigt duktiga på engelska och använde sig av engelska. Andra av svenska de höll på att lära sig. Mm. Och många av dem här har vi ju följt och har ju fortfarande väldigt bra kontakt med. Och där är ju stor skillnad från en av killarna som brukade åka med mig, för han hade ingen möjlighet att komma med bussen eller hans mamma hade ju ingen bil eller så. Nej. Så han åkte alltid med mig och jag förstod inte många ord i början. Nej. Och så har man följt hela hans utveckling i Sverige och alla fina kompisar. De har fått härifrån orten och de som kom hit fick också. Så att vi försöker hålla, så att ibland lägger vi så här när vi åker iväg som jag berättade för dig, att då försöker vi se till att åka kanske till ett ställe där någon av dem har blivit placerad av Migrationsverket nu framöver. Och så får ni träffas? Då får vi träffas och så hittar vi på något. Så, och sen har de haft, ungdomarna själva har tagit initiativ till att söka pengar, så vi har haft övernattning, vad kallar de det? Det var ett väldigt bra namn, jag kan inte komma ihåg det just nu. Men att de bjöd in alla sina före detta kompisar som har bott på orten här, som har blivit placerade runt om i landet. Okay. Och så fick de komma tillbaka och så hade vi en 2-nätters helg sådär och hittade på massor med kul. Och, men gud vad bra, åt gott och, ja, vad fint och kul. Ja, så alla har vi ju såklart inte. Men de vi kanske inte träffar precis, de har vi på Facebook. Mm. Mm. Men vad roligt att man liksom inte bara släpper dem, utan att man följer dem också. Ja, det ja. Känns jättebra. Ja. I övrigt är det ju som på landsbygden ofta, att det är ganska homogent. Så hur man, att det kanske inte är så många utlandsfödda. Och, eller att man har föräldrar som är utlandsfödda heller. Men. Kul, vad roligt. Ja. Jag tänkte faktiskt så här på en sak. När jag kom in här så märkte jag av hur duktig du var. Du kändes som att du var så väldigt nära ungdomarna. Liksom, det kändes som att du var en husmor här. Jag kanske inte var. Nej, men alltså på ett, missförstå mig inte nu. Inte liksom, jag tänker mer på att du var väldigt omhändertagande och frågade vad vill ni äta idag? Eller är ni hungriga? Liksom, hade en väldigt nära och fin kontakt med ungdomarna. Ja, och då undrar jag så här, det är jättebra. Mm. Men har du något tips på hur man ska vara liksom som fritidsledare? Liksom, hur får man den där kontakten som du har med ungdomarna? Ja, jag ser det här som en jättebra möjlighet. Jag har ju två yngre barn hemma. De är nu 7 och 6 år. Ja. Nej, den ena har fyllt 8. Ja. Men, ja. Bra mamma. men jag ser det här som en väldig möjlighet att förbereda mig på deras tonår och senare i livet. Så att jag suger verkligen åt mig av allting. Och, men vad jag tror är genomgående, vad man bör göra, det är att man är lojal. Att man håller saker man lovar. Och att inge hopp och har man en idé som ungdom, man kanske säger, jag ställer frågan, vad vill du göra i Österfärnebo? Så säger de, bygga ett stort badland. Ja. Då säger inte jag, vet du Sven, det är ju helt omöjligt. Utan, du möjliggör för då säger man att, vilken bra idé, det låter ju som världens bästa ställe, det är klart man vill ha det. Mm. Men vi kanske kan börja med ett hopptorn, tror du det är möjligt? Och hur skulle vi kunna göra den idén möjlig? Mm. Och så sen att man inte släpper saker utan, och samma det här med Polen och kom på det. Ja. Att man involverar, att de får känna sig delaktiga. Ja, liksom. Och att man verkligen fullföljer något man börjar prata om, så att det inte blir de här tomma löftena att man säger, jo men det skulle vi kunna göra någon gång. Ja, det kan vi. Att man i alla fall försöker ha med sig det i sitt tänk. Nu händer ju inte det med mig heller alltid, utan man kanske säger att jag har lovat att köpa den där till fotbollsspelet hur länge som helst. Det blir aldrig av. Det tror jag. Att man bygger en tillit på det sättet. Att de vet att man är att räkna med. Ja. Och, det tror jag att de känner. Ja, jag hoppas det. Ja. Nej, det var jättefin dynamik. Jag blev verkligen så här, wow. Ja. Så här borde det vara på alla fritidsgårdar. Nu har jag bara varit på en fritidsgård. Ja, inte mycket att jämföra med så. Men det är någonting att leva upp till, tycker jag. Ja, wow, jag blir generad.
Vad bra, vad kul. Jag har inte så mycket fler frågor. Jag kommer att ta och kika runt lite mer och se lite mer för med ungdomarna om vi kan talas vid lite. Ja. Mm. Bra. Tack så mycket. Ja, men tack Anita. Vad roligt att du är här. You and me, we found adventure in a land of buried mines and buried treasure. And this could be my last adventure. But I will take it, whether it be pain or pleasure. Life is black and blue, happy then it's hard. But if you call it an adventure, then it ain't so bad. Together we touch the sky, wherever we go we fly. Forever we know adventures in the air tonight. Together we touch the sky, wherever we go we fly. Forever we know adventures in the air tonight. Our dreams will come alive. Men det var jättelänge sedan. Men jag hörde lite instruktioner. Ja. Okej, alltså jag måste bara få fråga. Hur länge har ni alltid liksom hängt här på den här fritidsgården? Eller? Vi. Jonathan och jag har nyss typ kommit hit. Jaha! Så ni två också väl? Ja. Okej, vi har inte varit här så länge. Men flyttade ni hit nyligen eller har ni bara liksom hittat fritidsgården ganska nyligen? Eller? Ganska nyligen. Vad kul. Ja. Vad känner ni då som är nya? Det är jätteroligt. Jag kan tänka mig det. Och ni välkomna är ju så jättebra, eller hur? Absolut. Bra. Då, okej, okay. Linnea. Ja. Jag har ju faktiskt hört att du är mästare på biljard. Ja. Eller hur? Ja, typ. Men du, jag tänkte på en sak. Finns det några andra roliga aktiviteter som du tycker är liksom ett roligt spel eller liksom grejer att göra här hos er? Ja, man kan ju spela Uno och spel. Och det är också grymt. Ja. Men nu ska du faktiskt få visa mig dina skills i biljard. Together we touch the sky, wherever we go we fly. Forever we know adventures in the air tonight. Together we touch the sky, wherever we go we fly. Forever we know adventures in the air tonight. Our dreams will come alive. In a land of buried mines and buried treasure. And this could be my last adventure. But I will take it, whether it be pain or pleasure. Life is black and blue, happy then it's sad. But if you call it an adventure, then it ain't so bad. Together we touch the sky, wherever we go we fly. Forever we know adventures in the air tonight. Tack så jättemycket för att vi har fått vara här idag. Det har varit så givande och kul att se hur er verksamhet fungerar. Ja, jag är så glad att ni kom. Tack så mycket. Vi får göra en coronahälsning på det. Ja. Our dreams will come alive.